President Mubaraks hälsa är mycket dålig och det styrande militärrådet hade med all sannolikhet hoppats på att den 83-årige ex-presidenten skulle dö innan det blev dags med en rättegång. Alla i militärrådet har fått sina jobb av Mubarak och en rättegång riskerar ju också att dra in dem i anklagelserna om korruption och framförallt ansvaret för de 850 människor som dödades under de 18 dagar revolten pågick månadsskiftet januari-februari i år. Men demokratianhängarna bakom den egyptiska revolten gick åter ut på Tahrirtorget i Kairo och krävde en rättegång, krav som militärrådet till slut mycket motvilligt accepterade. Nu åtalas också Mubaraks båda söner, den förre inrikesministern och några höga militärer. Även om det finns tvivel på att rättvisa helt kommer att skipas i den här i högsta grad politiska rättegången skickar ändå åtalet mot Mubarak en signal till alla politiska ledare både i Mellanöstern och resten av världen. Den som stjäl statens pengar och dödar landets egna medborgare kan faktiskt hamna i fängelse, ja rent av bli avrättad. Mohammed Hosni Mubarak المجرم وعصابته لابد أن يقدم إلى محكمة علنية ليأخذ حقه من القصاص فيما أبدى من قتل الأبرياء في أبناء شعب مصر.